Fokus, Åsa Linnares Norlén. Tjena Åsa! Hej! Hej! Yes, hey. Nu är vi på Paralympic Camp. Mm. Hur är stämningen? Ja men skön. Ja. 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 Jätteskön. Och alla går här i sina fina gula kycklingkläder. Ja det är lite kom alla mina kycklingar. Ja det är det. Så här. Det var en kyckling som hette Gullifjun som skulle ge sig ut på promenad. Så är det ungefär. Ja. Ja. Ska vi inte bara kila bort? Vi tar ett bord. Vi kollar. Ja. Ja, jag tror jag har ett riktigt bra bord. Bra. Ja. Här har vi ett gäng. Här har vi ett gäng. Hallå gänget. Tjena. Hej. Jag och Elias håller på att göra ett program som vi kallar för Fokus Parasport. Och det här som vi gör nu handlar om förebilder. Och då, som av en händelse så satte vi oss vid det här bordet. Hade du förebilder när du höll på? Jo. Det hade jag. Jag tittar mycket på dem på, jag är ju tennisspelare då, eller var tennisspelare, och tittar på dem med min typ av skada. Nivå på skada med förlamade ben och dålig bollbalans. För det är det som jag kunde sträva efter, att bli lika bra som de som var i världselit med min skada. Så det blev en motivation för mig att ha sådana förebilder. Inte också en förebild för andra? Hur tänker du på det? Liksom? Alltså jag tycker att det är svårt att tänka så. Jag vet inte hur du har det. Det är ingenting som jag lägger så mycket vikt på. Så är det klart att man tänker på att man ska tänka över vad man säger och att man inte ska göra någonting som man inte kan stå för. Och sådär. Man blir otroligt glad när man hör det. Ja, för det är som du säger, jag tänker inte heller på det sådär. Men Anna-Karin Ahlqvist kommer och sa det till mig. Du är en sån bra förebild, sa hon till mig idag. Jag blev helt så här och shit, det gick rätt in i hjärtat. Ja. Så det bevisar ju bara att man inte går att tänka på det, att man är en förebild. Sen är det som du säger, att man kanske tänker i vissa sammanhang på att man ska försöka och sköta sig så bra som möjligt. Speciellt bland barn och ungdomar kanske. Inte slänga racket och inte svordomar och försöka visa sitt bästa jag. Ja. Om vi ska gå vidare till nästa bord nu. Ja. Vilken förebild ska vi ta? Han tycker jag att ni ska gå vidare. Jag tycker alltid att han står för det han säger och gör ett väldigt bra jobb. Ja, jag håller med dig. Jag håller verkligen med dig. För det tycker jag också. Men jag kom på en annan nu. Ja. Det är Anna-Karin Ahlqvist faktiskt. Ahlqvist. Och det är inte för att hon sa det till mig. Nej. Jag tror att alla kan skriva under på att hon är det. Hon är otroligt ödmjuk. Hon är en världsstjärna. Vann guld nu och vinner paralympiska medaljer. De slog i slag. Ni ska ha stort tack då. Tack så mycket. Tackar. Gå till Fatmir, sa de. Det är en bra förebild, sa hon. Kul. Ja. Varför tror du att hon ser dig som en förebild? Jag vet inte. Det är väl lite svårt att svara på kan, men jag tror just den här kämparandan, att aldrig någonsin ge upp. Liksom, och se förbi alla hinder. Och finns det några hinder så liksom, har jag alltid försökt att hitta alternativa vägar och ta mig förbi det. Liksom, på något sätt. Att göra så gott man kan med det lilla man har, kanske. Ja. Vad är det för liksom egenskaper som du ser hos andra som du har känt att det här är något som har hjälpt dig? Någonting jag ser jättemycket upp till, och det kan vara olika människor och olika perioder i deras liv, men det är när någon ger någonting helhjärtat för någon annan, när någon gör någonting för att någon annan ska lyckas, för att någon annan ska liksom kunna utvecklas och bli bra på det man brinner för. Man bara ger helhjärtat. Det tycker jag är något av det största med de förebilder jag har fått förmånen att få träffa. Ja. Man sitter nästan med gåshud, känner du inte det? Ja, det är jättehärligt. Det är så här, man vill bara vara kvar här. Och så får ha en hund som värmer fötterna på här. Ja, nej. Det är jättemysigt. Fusk. Så alla skulle ha en Gibson. Också. Ja. Hej Gibson. Vad letar du efter nu? Nej, men jag tänkte att jag skulle se om vi hade Anna-Karin. Ja, där är jag. Här är liksom pingisbordet. Det är pingisbordet? Ja. Är du bra på pingis? Nej, jag är inte särskilt bra på pingis. Jag är liksom... boll är inte min grej. Och boll och rack ihop är dåligt. Mm. Anna-Karin, vi gör ett program här. Man kan nästan säga att det börjar bli en serie nu. Ja, det här är del två. Det är del två som är en serie. Det är en serie. Det första avsnittet var där nere. Så frågade vi några här, vilka är era förebilder? Och då nämnde de Anna-Karin. Oj, ja. Det var ju... Oj, ja. Ja, nu blir jag rörd. Ser du dig själv som en förebild?
Inte så, men jag blir väldigt stolt och väldigt glad om det är någon som, om jag kan vara en inspirationskälla och en förebild för att få andra att vilja idrotta och se att det är möjligt och klara livet på ett ganska smidigt sätt och göra allt det där som man vill göra liksom. Ja, men i din vardag tänker du så här att jag tänker lite på hur jag kanske beter mig eller vad jag säger eller vad jag, liksom, vilka sammanhang jag är eller jag är ju som jag är liksom. Jag är som en öppen bok liksom. Det är här ni får. Ja. Det du ser är det du får. Det finns liksom inga hemligheter. Nej, men jag tror att det, alltså det är så på något sätt. Alltså det här är jag liksom. Ja, och det är jag föreställer mig inte, men jag hoppas att jag kan inspirera liksom. Men och jag kan kanske att det är enkelt för andra att applicera då, för att det här är jag. Ja. Det här är vad ni får. Det är det finns inget gömt liksom. Nej. Det finns inget. Tack Anna-Karin. Ja, tack själv. Arigato. Ha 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 ha